Välkomna hit till Malou efter 10. Vi har ju startat vår nya säsong. Och vi har ett tema den här veckan som är nästan som science fiction. På olika sätt ska vi visa hur forskningen nu visar att man kan skaffa barn på alla möjliga sätt. Igår pratade vi om livmödrar som har donerat sina livmödrar till sina döttrar. Och vi kommer att prata också om donatorsbarn som har hittat varandra på nätet. Och så vidare och så vidare. Men idag ska vi prata om någonting som väcker väldigt ofta starka känslor, nämligen surrogatmödrar. Framförallt surrogatmödrar i länder där kvinnorna är fattiga och bär alltså barn till svenskar som åker ner och får de här fina barnen. Två av de föräldrarna har jag här nu och det är Sabine, välkommen hit, som är känd för som tränare i Biggest Loser. Mm, många känner igen dig och i famnen håller du din son. Ja, Nicolas. Nicolas, som är tvillingbror till den du håller i famnen. Selina. Hon heter Selina. Ja. Och de här är ju Anders Gårlind Djurberg som är faktiskt genetisk pappa till de här barnen. Stämmer. Ska du förklara? Ja, det förklarar lite grann hur det gick till eller vad skulle du veta? Ja, för det är ju dina, vi ska kanske säga så först. Så att man, för det är väldigt så här, många turer i de här processerna kring barn som kommer till på ett annat sätt. Det är din det är dina sperma. Det stämmer bra det, ja. Och äggen till de här äggdonatorerna. Ja, en kvinna i Indien. Precis. Och sen precis. Är det inte den kvinnan som har burit de här barnen. Nej, man vill ju hålla isär den kopplingen av emotionella skäl. Ja. Så att man har en separat donator och en separat surrogat. Mm. Det är hela processen så att säga. Mm. Så att man egentligen kan knyta an till så att säga, de nya föräldrarna så att säga. Mm. Om vi börjar med de här otroligt gulliga barnen så länge de håller sig så här lugn. Sabine, hur känns det? Ja, det är ju obeskrivligt. Ja. Så är det ju. Finns ju liksom inga ord för att beskriva hur det är. Jag har ju personligen vetat om att jag kan inte få barn på naturligt sätt, på naturlig väg. Då. Och det har du vetat väldigt länge. Sen tonåren. Och klart att det är fysiska och medicinska skäl så kan du inte få barn. Nej, det är tyvärr så att det är livmodern som inte fungerar som den ska då. Och då blir det ju svårt. Mm. Och det finns ju inte heller direkt någon lösning på det i Sverige idag. Nej. Alltså när jag läste på om dig så förstod jag att, och det förstår man ju, att det har varit ett trauma för dig som du delvis också har hemlighållit för att du tänkte att nu, det kommer bli ett bra liv ändå, utan barn. Ja, det blir ju, alltså i tonåren får man reda på någonting sånt här och det är ju naturligt för kvinnan att kunna fortplanta sig. Det är ju så samhället ser ut. Mm. Och sen är det många som är i samma situation som mig. Men det är väldigt tyst om det. Mm. Jag kommer från en liten stad också. Och fanns ju inget prat om det här överhuvudtaget. Mm. Och det är ju ingenting som man liksom kände att det här är ju något som jag vill prata om. Utan det var ju en tid där man kände att man ville glömma bort det mer. Att, och träningen blev ett sätt för dig att glömma. Och ja, jag har ju jobbat ganska mycket med mig själv. Personlighetsutveckling, träning och alltså hantera det här. Men många år så försökte jag väl också blunda för det. Jag var ju så pass ung och så tänkte jaja, det här det är ju långt fram i framtiden. Så alltså att det kändes ju, jag vet inte, jag utvecklade väl någon form av skydd. Men så träffades ni, du träffade Anders och då... Var det du, Anders, som väckte frågan, eller vad hände? Nej, jag tror det är så här. Men vi bor mot 40-årsåldern både två. Mm. Det har väl inte jag resonerat som att det blir familj om det blir familj. Man träffar rätt. Så att, sen kom ju frågan upp, så att säga, på grund av, ska jag säga, inte tack vare vår ålder. Så att vi började fundera vad vi skulle göra och få lite, att säga, en chans att föra någonting vidare också. Mm. Hur reagerade du när du hörde att Sabine inte kunde få barn? Var det något konstigt för dig? Jag tror att det är som, vad ska jag säga, det... Jag reagerar inte på något speciellt sätt. Jag är ju tillsammans och älskar henne så att det är egentligen, man får ju ta hindren som de kommer så att säga. Va? För du hade ju varit så rädd för att berätta de här sakerna. Ja, det har ju egentligen i hela livet varit att det här är ju ingenting som man gärna lägger på bordet. Mm. Men jag kände att ska man ha en seriös relation så måste man ju vara öppen med det. Det första man tänker på då det är kanske att adoption. Mm. Pratar ni om det? Ja, det gjorde vi ju. Men vad ska jag säga, vi har ju bekanta mellan oss båda två som har gett sig in på det. Så att säga. Det är ju en tuff resa. Mm.
Det är ju... Att bli godkänd som adoptivförälder. Ja, och jag menar, synad och godkännande och hela grejen är, jag tror det skulle vara nästan tuffare än det här. Mm. Processen är bra mycket längre. Mm. Och då tyckte ni att det här med ålder hade också... Ja, vi är ju båda 39 det här året då. Mm. Och ja, adoption, då ska man ha levt en stund tillsammans, man ska vara gifta en period. Och vi träffades ju ganska sent och ja, vi vet ju ungefär vad vi skulle hinna fylla innan vi hann komma in i det här. Va? Och då är det tuffare. Hur kom ni på den här tanken då med surrogatmamma? Spontant var det så här att jag har en kollega till mig som har fått barn via surrogat. Och ja, vi hade ju talat om det här lite grann, för de hade ju försökt i Sverige väldigt länge. Och de hade fått i sin tur rekommendation om en klinik som heter Rotunda i Indien. Jag pratade med henne och de skulle åka och hämta sina barn precis den dagen. Också tvillingar? Också tvillingar blev det. Vilket det ofta blir, va? Man sätter in flera ägg. Ja, för att öka chansen överhuvudtaget. Så att... Nej, det var en rekommendation. Och hon visste ju då, då har ju de undersökt saken. För det är ju många, det väcker ju mycket känslor hos många. Och det kommer ju ni, har ni väl kanske redan stött på, och ni kommer att stötta på det. Och en av de vanligaste, om man ska ta det negativa, är väl att man åker till Indien till exempel, som är ett land med fattiga, och de här kvinnorna är väldigt stort behov av pengar för att klara sig och så. Och så betalar ni och så bär de barnen. Hur har ni reagerat på och tänkt igenom det här? Det finns ju ett mörkertal. Det finns ju alltid. Det finns ett stort mörkertal i Indien. Det är egentligen bara att man googlar på det här, så ser man hur många kliniker det finns som inte är officiella på så sätt. Vad skulle mörkertalet vara med? Nästan hålls fångna, de här kvinnorna? Nej, alltså, jag har inte insikt i det där. Men om vi säger så här, att jag hörde siffror att, om du hör säkert eller inte, att det finns ungefär 1000 kliniker totalt i Indien. Men 500 av dem är kända, men det finns egentligen bara 2 som är alltså internationellt kända. Så att det är 2 av 1000 som då förstås är internationellt kända på så sätt, vilket talar om lite grann av möjligt mörkertal. Men det har ju också att göra med att eftersom det blir ett mörkertal, eftersom ingen tillåter det på så sätt, va? Det är därifrån det kommer, så att säga. Och de här kvinnorna får i deras ögon väldigt mycket pengar. De kan bygga hus. Ja. De får ju 5-6 årslöner på så sätt. Det är ju också det är ju ett kontrakt med en kvinna och hennes familj. Så att de här kvinnorna har ju anmält sig till det här som ett arbete, som de ser det. Och de har en chans att ge sina egna barn. För de måste ha egna barn och de måste vara gifta. Och kontraktet sker med henne och hennes man. I svenska pengar, för de som sitter och blir nyfikna, vad handlade det om för er? Alltså det finns en klinisk kostnad på så sätt, vad det kostar egentligen att själva göra det här, och säga att det är 300-350 upp till 400 beroende på... Ja, men, 1000. Ja, precis. Och sen är det förstås, jag menar, resorna, boendet... Och, ja, som är utanför det. Allt som är utanför det då. Så att det kan ju stegra, och det kan ju också beroende på om försöken biter, om du måste göra om det. Så att det är svårt att säga en exakt kostnad. Och det är naturligtvis väldigt, väldigt mycket pengar. Får de här kvinnorna hela det här beloppet? Nej, utan det är ju vissa delar är ju såklart till läkarkostnader. Är det transparent så att ni vet vad hon får? Ja, i det här skedet är det. Och det är transparent så att man får en dialog med surrogatet också. Och det som var fascinerande för oss, tycker jag, det är just att det känns lite så här krymigt när man träffar surrogatet. Det är lite kanske så här, allting är nytt. Det är en väldigt speciell känsla, så att säga. När man träffar den här kvinnan. Ja. Ska ni berätta, vi har en bild här där ni precis har fått, tror jag. Ni får berätta själva. Den kvinnan som står närmast dig, Sabina, i grönt, är kvinnan som har burit barnen. Ja. Stämmer. Och bredvid henne står hennes man då. Ja. Hur var mötet då med henne? Ja, jag var ju väldigt nervös där. Vi hade ju träffats innan och skrivit kontrakt tillsammans och sådär då. Men sen nu var det ju dags, ja, sådär 9 månader senare eller lite mer då, att träffas igen då. Det är klart att det kändes, jag kände mig nervös. Men ni kommunicera på engelska med varandra? Ja, vi försökte ju så gott det gick, va? Men det var känslomässigt och de var väldigt, väldigt, väldigt glada. Vi ville ta bilder på oss och barnen och vi kramades om och det var känslomässigt. För det som är spännande... Och glädje kändes i rummet. Va? Att jag tror att de såg våran lycka samtidigt som de såg det som ett hederligt arbete, istället för att springa på gatan och låta sina barn springa och knacka på taxidörrar och tigga pengar. Va? För det var väl det alternativet de hade. Men om ni... det är ju som sagt dina barn biologiskt genetiskt.
Hur fick ni välja mamma? För det är inte den mamman som surrogat. Men det är väldigt viktigt att man skiljer det åt, berättar du för mig, Sabina. På den här kliniken, så det här är ju en välrenommerad klinik. Mm. De sköter det här väldigt, väldigt bra. Mm. Och vi har fått inblick och varit med i hela processen. Så att där är det så att surrogatmamman får aldrig donera sina egna ägg. Utan det är så att man kanske använder sina egna ägg, som är ganska vanligt. Att men, du skulle kunna gjort det om det hade fungerat, men där avstod du från det. Jag avstod. Jag hade ju möjligheten att göra det. Men i och med att det inte stöds från Sverige så hade jag varit tvungen att åka ner till Indien och det ska hormonbehandlas och plockas ut ägg och så vidare. Och jag har ju varit med i den här svängen tidigare med lite operation och sådär, och jag känner att nej. Jag har haft hela livet på mig och accepterat att det blir inga biologiska barn. Så det här var ju för mig, alltså, jag har ju trott att adoption var den enda möjligheten. Tänkte ni båda två på att risker för den här, och det är alltid risk med både bära barn och föda barn. Mm. För den här kvinnan som bar era barn då, hur tänkte ni där? Det är klart att det låg i bakhuvudet, så är det ju. Det är ju det som man känner, att det känns jobbigt. Mm. Men det är också lika jobbigt att stå där och aldrig ha möjligheten att få egna barn. För ni fick då en lista där ni kunde välja ut vem som skulle då bli den biologiska. Det var dialogen helt enkelt. Först och främst när vi bestämde oss att inte plocka ut eller ta våra egna ägg, så att säga. Då var det helt enkelt att man fick beskriva sig själv. Man fick profilera sig själv på så sätt för att hitta någon som är nära, kanske ansiktsdrag och liknande. Så att Sabina man... helt enkelt. Ja, precis. Precis. Så att det var egentligen inte en listning på så sätt, utan det var ju en dialog med kliniken på så sätt. Var om sig själv, bilder och liknande, för att de skulle egentligen försöka identifiera Då tittar man på, du berättar för mig, blodgrupp, ärftliga sjukdomar, allt möjligt sånt där också. Ja, det är ju viktigt att de som donerar ägg eller spermier överhuvudtaget är den typen av kliniker som finns i hela världen. Det är ju väldigt viktigt att de är friska, så att det inte är något genetiskt som man vet kommer föras vidare. Och då fastnade för den som var överst ändå. Ja, det var den första. Det var liksom jag valde, för det var ju det vi kom överens om. Anders tyckte att Sabina, du får välja det här. Först och främst så valde jag då att det skulle vara en indisk kvinna, för att det här från kliniken som vi hade kontakt med, eftersom att den visste jag, där sköts allting rätt. De har en histori, vi har referenser. Mm. Så jag ville inte anlita ytterligare en klinik från ett annat land kanske, eller någonting sånt. Där jag kände att nej, jag vill veta att det här går rätt till. Man kanske kunde titta på om man hade någon väninna eller något sånt här. Så att vi hade kunnat ta det hade också fungerat. Ja, det känns ju som att de sa att vilka ägg vill du ha ungefär. Ja, okay. Du kan anlita en klinik som fanns i ett annat land. Det låter ju ganska rationellt, men så kanske det måste vara när man gör. Det är ju, om man säger så här, det var ganska skönt att komma och prata med kliniken, för det var rationellt. Det var inte emotionellt på så sätt. Och det är ganska skönt att man pratar med proffs på så sätt, för man har nog mycket själv med det emotionella biten. Så att man behöver inte att någon hattar, så att säga. Det var fakta. De säger att det här är en affärsuppgörelse, det är vad det är. Man har nog med sina egna känslor. Vad var det för känslor då? Ja, tusen och en. Det var just det här att vad ska jag säga, känslan av hela konceptet, ska jag säga. Just det här att bara vill säga osäkerheten hela vägen också. För man vet ju ingenting. Man är så långt bort ifrån, man vet inte hur det går där nere. Man kan inte veta mer än de rapporterna man får. Men för ni var hemma här när hon bar på era barn. Ja, just det, precis. Och fick bara rapporter. Så ni träffade henne inte under graviditeten? Inte under, utan vi träffade henne före och efteråt. Och efter. Så att säga. Men, och så fick ni de här två bedårande barnen i era armar. Hur kändes det då? Det beskrivs ganska bra, för vi stod just, man får inte reda på könen, så att säga, när man, för det är förbjudet att göra i Indien, eller tala om Indien. Så att när vi kom in där och vi fick barnen i famnen när de var verkligen nyfödda, så pratade de om att det var en frisk pojke och flicka. Och sen fortsatte läkaren prata, och då kopplar vi bort där 20 minuter. Så tog ser man dig med cigarr i munnen. Precis. Så att jag skulle säga så här, det var lite grann att man tappar fotfästet och fokuserar bara på de här och inte tänkte på så mycket annat. Och nu har ni varit hemma hur länge? Oj, vi kom hem 12 augusti. 12 augusti landade vi. Så att det är några veckor nu då.
Det ser väldigt lugnt och fridfullt ut, det är så här. Ja. Tvillingföräldrar brukar se väldigt mycket rufsigare och svettigare ut än när ni gör. Det kommer det också. Ja, ja, det finns stunder. Såklart. Du ska börja jobba ganska direkt. Ja, jag börjar med inspelningen av nya säsongen av Biggest Loser. Mm. Så att jag sticker iväg imorgon redan. Mm. Och, kan du lämna det här? Ja, alltså det är ju så här. Jag brukar säga att det är ju lyxproblem. För det första så är det ju så att någon av oss måste jobba. Ja. Ekonomiskt stöd, ja, den måste ju rulla igång. Vi har ju inte, som sagt, det här är ju inte något naturligt i Sverige. Så att vi kämpar ju fortfarande med pappersarbetet. Ja, för man ska säga att det är dina barn på pappret. Är det så? Inte ännu inte fortfarande. Så. Det är, om vi säger så här, i Sverige är det ju att eftersom inte surrogat finns per definition i systemet så måste man fortsätta med lite rättsliga dokumentation, rättliga adoptera arbete. Sina egna barn? Nej, det blir inte så. Man måste bevisa då att man måste häva faderskapet som är kopplat till surrogatets man, vilket är lite bakvägen. Den man vi såg på bilden. Ja, just det. Mm. Men det är också för att systemet har inte utrymme för det här sättet. Så då lämnar du kanske något blodprov eller man gör vi har gjort DNA-test och hela den grejen så att säga. Va? Så och sen adopterar jag dem i sin tur. Så ser det ut. I nästa steg. Mm. Och så som det ser ut idag så har vi bestämt nu att en av oss börjar i alla fall jobba. Va? Och då bestämde vi att jag börjar. Mm. Och barnen kan följa med. Vi har ordnat det ute på slottet och jag har fått all hjälp jag kan få ifrån produktionen. Så att jag kan ta med mig barnen ut dit. Jag menar, ibland i tv-världen så kan det vara en timme filmning och sen så är det mycket paus och väntan. Så att vi ordnar det här. Det är lyxproblem. Men för du får ingen pappaledighet då? Det kommer väl igång, finns inte heller. Ja, det finns, om vi säger så här, att det som är positivt med Sverige och myndigheterna eller instanserna ska jag säga, det är att alla vill hjälpa. Okay. Sen att det inte finns systemet, så att från Migrationsverket, Skatteverket och även Försäkringskassan, alla är väldigt behjälpliga. Men de måste ju också gå i systemet så att säga. Så att det tar lite tag bara. Mm. Jag vet inte riktigt hur kanske. Nej, precis. Så att det är en process, och men att det blir nog väldigt jämställt. Ja. Så låter det, för du ska vara hemma ganska länge först. Ja, det blir ett par månader. Jag tror att det är väl det som är enkelheten också. För att när vi båda kan hantera det, det är tufft annars med, tufft med tvilling annars. Mm. Ja, fantastiska är de i alla fall och jättefina. Kan du se att de är lika dig på något sätt? Grabben kan vi se det. Lilla Nikolas brukar folk säga att den är lik. Ja. Det konstiga är att folk har ju trott, det blir ju så där att folk tror ju, eller när man inte vet om det blir lägg eller inte, så läser man in att hon är väldigt lik mig. Men det lustiga är att min mamma tog fram en bebisbild på mig. Och jag föddes ju med kolsvart hår. Så jag hade ju jättemycket hår på huvudet, kolsvart. Sen hade jag gulsot, så att jag var väldigt mörk i hyn också. Och lite ögonen uppåt sådär. Så att min bebisbild och Selina, de är ganska lika. Så. Sen kommer det såklart förändras. Va? Vi vet ju inte alls hur det blir med ögonfärg och såna här saker på de här barnen ändå. Men... Och så har du kommit ut med en helt ny bok. Ja. Mm, träningsbok, vi ska lägga ut den. Ja. Vi måste ju bara helt fokusera på det här. Så det är svårt nästan att tänka på en annan. Men träning är ju det du jobbar med och är känd för. Tack så mycket för att ni kom. Tack.